Gud vad är svenska ordet för pollution? Avföring vill jag säga, men det är det inte. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra ett fullt ansikte med nytt smink. Jag ska testa massa smink i massa olika prisklasser och vi kör direkt igång. De sakerna som jag ska testa idag är bland annat det här. Det här är Luxys Complete Face Set. Jag fick den här hemskickad från Look Fantastic. Jag visste inte om att jag skulle få dem, men jag är jättetacksam och glad över det. Jag tänkte att jag bara skulle använda de här idag. Kanske en till blending brush. Och eventuellt så behöver jag en till ansiktsborste, för det är en Kabuki, en lite hårdare face brush och en highlighter brush. Så jag kanske tar, jag har några andra Luxy-borstar som jag eventuellt tar i. Men jag tänker bara använda Luxy-borstarna idag om jag kan. Jag kommer också äntligen testa Anastasias nya produkter, alltså deras eye primer och deras Alyssa Edwards collab. Jag kommer testa Wet n Wilds nya, nu ska vi se, Wet n Wilds nya stick foundation som jag har i tre färger. Jag kommer testa lite från Max Factor, lite från Kix Beauty. Jag kommer testa Urban Decay's Afterglow i färgen Sin, som är superpopulär. Boxens nya Wanderlust. Va? Ni ser ju, jag har massa grejer som jag tänkte att vi skulle testa idag. Jag är extremt taggad på detta. Men nu tycker jag helt enkelt att vi kör igång. Jag ska sätta upp mitt hår och sen kör vi. Eftersom jag inte har testat den här ögonskuggspaletten förut så tänker jag att vi börjar med ögonen. Men för att börja med ögonen så tänker jag att vi börjar med Anastasia Beverly Hills nya eye primer. Och det här är en väldigt, väldigt ljus eye primer som är väldigt, väldigt bra tydligen. Jag har köpt den stora ögonskuggsbasen i 15 ml. Så jag är taggad på att testa den. Den ser lite använd ut, det är den nog inte. Ska vi se. Oj, den är inte så ljus som jag trodde att den skulle vara. Undrar om jag tog alldeles för mycket nu. Kanske. Jag tänkte ju som sagt att jag skulle använda Luxys face kit här då hela, eller till alla borstar idag. Så jag kommer ta den här. Det här är Luxys 680 och det är deras Pro Precision Face. Och det är en snedskuren, ganska hårt packad kabuki. Okej, ögonskuggsprimer då, första intryck. Det ska vara en kladdig bas, den är inte superkladdig. Den är väldigt ljus, jag skulle säga att den påminner väldigt mycket om Pilo i Space 0,5 som jag använt under en längre period. Den är väldigt hög täckning, den var väldigt lätt att arbeta ut. Borsten funkar också utmärkt till det. Så första intryck bara utan att ha applicerat några skuggor på, så tycker jag om den. Men den är lite mer matt än vad Pilo i Space är. Okej, den här ser jättefin ut verkligen. Jag tänkte att jag skulle göra ett ganska färgglatt öga, jag vet inte riktigt. Men den ser verkligen superfin ut. Wow, wow, wow. Jag börjar med att ta Luxy 213 som är deras eye shading. Det är en platt, ganska fluffig pensel. Jag kommer att ta skuggan Believe som är en mörk lila. Den här packar jag på hela locket. Okej, jag har massa åsikter. Spontant så tycker jag att basen beter sig väldigt, väldigt bra. Ungefär som Pilo Is, alltså att den är kladdig. Men det går ändå att flytta produkten. Det packar också på produkten väldigt fint. Skuggan, jättepigmenterad. Super, super enkel att packa på. Och jag har även börjat blända kanten lite grann som ni kanske ser. Superfint ut. Penseln älskar jag. Den är väldigt liten, vilket jag tycker om. Den är väldigt, väldigt fluffig och den är väldigt, väldigt mjuk och den plockar upp produkt väldigt, väldigt bra. Så att alla tre produkterna, speciellt i kombination, får superbra betyg verkligen. Innan jag går vidare med en färg så tänker jag ta nästa Luxyborste. Det här är 229 Tapered Blending och jag kommer ta bara superlite utan samma färg och blända kanterna lite innan jag bländar på nästa färg uppe på. Okej, det här är en av de finaste lila skuggorna jag jobbat med. Den är inte ett dugg patchy, den är inte ett dugg... Ska bara ta bort den här plasten på paletten så jag kan titta. Den är inte ett dugg patchy, den är ingen svår att blända, den är superfin. Mycket, mycket, mycket fin skugga. Jag tar min color switch bara och slår av lite av det lila pigmentet på den här sista borsten. Det är alltså 229 Tapered Blending. Jag har bara bra saker att säga om den här. Den är jättemjuk och följsam, bländade produkten superfint. Och den är väldigt, väldigt liten. Så saker blir väldigt fint bländat, väldigt precis bländat, men inte liksom utblåst. Så man får jobba kanske lite längre, men det blir väldigt, väldigt bra. Jag kommer att ta nästa färg som är Texas Made, som är den illerosa i paletten. På den här typen blending, packar den uppe på överkanten utav den lila och bländar ut. Nu har jag då blandat in den rosa i den lila och jag säger bara wow. För det första är de sjukt snygga ihop och för de andra så bländar de ihop så fantastiskt fint. Även på den här kladdiga basen, vilket jag tycker är asbra. Jag har bara jobbat med den här
tapered blending då ifrån Luxy och jobbat fram och tillbaka i små cirkulära eller med lite suddande motions liksom. Superbra. Den lila har droppat lite under mina ögon. Inga konstigheter. Jag packade på dem med ett något fluffig borste. Då ramlar alltid lite pigment av. Jag slog inte av penseln. Superfint verkligen. Super, super, superfina skuggor. Anastasia gör en av mina bästa formulas. Jag anser att jag kan deras formula väldigt, väldigt bra. Jag tycker att det här är en något annorlunda formula. Men de är också väldigt, väldigt färgglada. Så att det blir en annan grej. När de är väldigt emot en mer neutral färg. För att de ska vara mer vibrant. Men de är väldigt pigmenterade. Men för att se till att jag får maximal pigmentering så kommer jag ta samma pensel. Och den lila som jag använde från början. Och först trycka på hela locket. Och sedan bara blända upp. Och det gör jag då med små klappande emotions. För att inte förstöra blenden som vi då byggt upp. Hur fint den är så kan jag inte bara testa två färger. Utan jag vill testa i alla fall en till. Kanske till och med två till. Jag kommer ta den här som jag sedan kommer använda igen. Det här är en... det är inte en snedskur utan det är en platt, rak pensel från Luxy. Och där är 221. Jag gjorde mina bryn för att jag haft dem på hela dagen. För att jag hade bryn på mig under dagen men inget annat smink. Så att brynen är redan gjorda. Annars hade jag kunnat använda den här. Det behöver inte vara en snedskuren så den hade funkat utmärkt. Och man får ju ändå med den här spolig grejen. Som jag kommer absolut att lägga i min handväska faktiskt. För jag tror det kommer funka perfekt där. Men... den här platta, eller raka, kommer jag även använda sen för att smoka min lower lash line. Men nu tar jag lite av den vita som heter Headliner. Och lägger lite här under mitt bryn. Supervit, superpigmenterad. Har vi inte precis fått en vit i en Anastasia Beverly Hills palett? Jag tror det, men den här var väldigt, väldigt fin. Jag använder väldigt, väldigt sällan vita paletter, eller vita skuggor i paletter. Skulle vilja använda någonting mer. Jag kommer ta färgen Inspire, eller ska jag ta den rosa? Jag vill gärna testa den skimriga rosa men jag gör det sen. Jag tar den här guldiga Inspire på den fluffiga borsten som jag använt hela tiden nu. Och lägger i mitt inner corner. Jag kommer nog behöva förstärka den också när jag lagt basen sen. Åh! Mm, yes. Men jag lägger den nu så att vi vet vad vi inte ska glömma. Anastasia Beverly Hills paletten. Jag kommer använda den lite sen för att göra min underfransrad givetvis. Känns jättebra, jag älskar Anastasias formula. Jag kommer leka med den här mer. Jag är jätteglad att jag köpte den som är alltid där. Jag är glad att de har släppt det här med sammetsgrejen. I alla fall för den här collaben. Den här kommer vara lätt att wipe down. Jag tycker om det, alla deras borde komma i de här kartonggrejerna. Men det är mycket mycket bra. Jag använde tre utav penslarna. De här var svinbra till det vi använder som ögonstrucksprimern. So far so good. Älskade den. Jag behöver testa den mer. Med lite andra skuggor och så. Men det är enkelt för mig att testa ut eftersom jag använder ögonskugga mer eller mindre varje gång jag sminkar mig. Så jag får återkomma med recension på just ögonstrucksprimern och ögonstruckspaletten. Men jättefina skuggor de jag använder. De fyra då. Super super fina. Sedan ska jag givetvis använda en primer och primer som jag tänker testa idag är Skin Protecting Primer ifrån Kix. Och det här är en vattenbaserad moisturizing primer som hjälper att återfukta huden och skydda för blue light och pollution. Alltså, gud vad är svenska ordet för pollution? Avföring vill jag säga, men det är det inte. Sånt där som kommer från bilar och sånt. Gud, jag kommer inte på det svenska ordet är. Superspännande. Glasflaska, pump, superlux. Jag är taggad på att se hur den känns på huden. Okej, spontant första intryck är att den luktar ganska starkt om något. Den luktar ganska gott men den luktar inte parfym utan någonting annat. Jag vet inte riktigt vad det är men det känns som att den avdunstar ganska fort. När jag pumpade så kände jag direkt doften och sen försvann den. Den har gett mig ett glow. Den kändes i konsistensmässigt och hur den sitter på huden. Ganska återfuktande. Svårt att säga om den skyddar mot blue light etc. Men en bra tanke tycker jag. Det är väl inne med att skydda sig mot sådana saker och jag förstår varför de lägger dit det. Så jag undrar bara vad det är i en produkt som hjälper till att skydda huden då mot till exempel blue light. Är det någon som vet det får ni gärna lämna en kommentar. So far so good. Kommer absolut att använda igen om den bara känns bra under dagen. Eller nu under kvällen då. Klockan är eftermiddag. Jag skulle kolla på klockan men klockan är eftermiddag. Sedan ska vi testa en ny foundation som jag är jättetaggad på. Som är från Wet n Wild och det är deras nya Photo Focus Fondetaint Foundation Stick.
Och jag är super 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 taggad på detta. Jag fick de här redan innan vi flyttade, men jag har inte hunnit testa dem förrän nu, så jag är super taggad. Jag har fått hem de här i tre färger: Shell Ivory, och sen är det beige, nej, cream beige, och sedan är det soft beige. Och jag tror att jag, alltså en är fair, cool, light, medium och medium. Så jag tror att det är någon av de här, eller kanske en kombination. Jag tror att den här är alldeles för mörk. Så jag kommer börja med att testa den här då, som heter Shell Ivory. Se hur den känns. Den där kan nog vara ganska bra. Frågan är om den är lite för rosa. Men den här är lite, jag vill helst inte använda sånt som jag inte kommer använda. Då är det bättre att ge bort dem. Den här kommer alltid vara för mörk, tror jag, om jag inte brun utan solar. Men den här kanske. Vet ni vad, jag gör så. Jag blandar in, alltså, då är det alltså Shell Ivory som var den ljusa, och Soft Beige. Och jag kommer buffa in de här med den här. Det är Luxys Round Top Blender. Så får vi se hur det här känns. Ganska bra färgmatch de tillsammans. Den här Cool Ivory, eller Shell Ivory, kommer vara alldeles alldeles för ljus. Eller alldeles, framförallt alldeles för rosa. Medans Soft Beige kommer vara alldeles för orange. Så att det blir kanske en bra kombination. Jag ska bara visa hur den här ser ut utan den, alltså den där skulle kanske också funka faktiskt. Men jag blandar in, jag kommer blanda dem ungefär hälften hälften. Så, och sen kommer jag buffa ihop dem ut på huden tillsammans. Jag har väldigt, väldigt mycket tankar, väldigt mycket åsikter. Jag önskar nästan nu att jag hade gjort en egen video just för foundation sticken. Men jag ska försöka hålla mig lite kort. Täckningen är en medium. Ungefär vad den säger den ska vara. Den är lite kladdig utan att vara överdrivet kladdig. Jag tror att man kan komma undan med att inte sätta den om man är torr som jag är, eller normal. Men om man rör sig mycket i ansiktet så tror jag att den kommer försvinna. Färgen när jag blandade dessa var jättebra. Faktiskt, det måste jag säga. Jag har så här missfärgningar här vid nacken. Som jag inte vet hur man ska få bort. De hade jag gärna trollat bort om jag kunde. Så därför ser jag alltid från det. Så jag försöker tänka helheten. Om jag ser rolig ut liksom. Eftersom jag har mycket rodnad och så med. Men jag försöker liksom jämföra lite här nere och så. Superbra i färgen, bra täckning, verkar inte lägga sina överdrivet i fina linjer som jag tycker att stick foundations har en tendens att göra. Superfin täckning. Det här tror jag är en foundation som jag verkligen skulle kunna tänka mig att använda i sommar. För att den ser väldigt naturlig ut, väldigt lätt. Jag har lite rodnader kvar, de stör mig inte så mycket. Jag försöker att embracea dem, inte tänka på det så mycket. Jag ska se hur den ser ut lite närmare. Det insåg jag att ni också kanske vill göra. Vad ska jag säga då? Den ser inte ut att ha lagt sig för mycket i fina linjer. Eller, alltså om ni ser här i min panna där det alltid brukar lägga sig, ser inte ut att ha lagt sig mellan brynen, runt näsan, kinder, porer, ingenting sånt. Ni ser att den är väldigt glowy. Men det är också en krämfoundation eftersom det är en stickfoundation. Så den behöver oftast sättas för att klara en hel dag och inte transfera liksom, och då försvinner ju också det här glowet. Känns väldigt väldigt bra på min hud, och som ni ser så tycker jag själv att färgen är väldigt väldigt bra. Så än så länge, första intrycket är superbra. Jag ser fram emot hur den här ser ut bara om, alltså när kan jag ta med det här, kanske 4-5 timmar kanske. Jag hinner ha på med det, så jag ser fram emot att se vad jag tycker. Men jag lovar att återkomma, om inte här i videon så i kommentarsfältet, hur den höll upp. Men första intrycket är så himla bra. Ser superfin ut verkligen. Much impressed. Någonting annat som det är ganska länge sedan jag fick hemskickat också är Max Factors Radiant Lift Long Lasting and Radiant Concealer. Jag har fått den här i 01 Fair. Jag är väldigt väldigt taggad på den här. Det här känns som en concealer som kanske är lite mer för everyday, lätt att använda. Jag hoppas det, jag tror att det skulle passa bra med den här foundationen. Okej, den har en liten sån här svamp. Jag råkade spruta ut lite här på min mitt ben. Oh, den ser fin ut. Den ser väldigt luminous ut. Jag gillar vanligtvis inte de här små puffiga såna här concealers, men okej, färgen ser bra ut. Synd att Max Factor skickade med
Jag fick testa en foundation, eller de skickade med då vid det utskicket den här. Det här är Miracle Touch Skin Perfecting Foundation och jag fick den i en mörk färg, så den kan jag tyvärr inte testa. Men det var ju kul att den här concealern i alla fall kom i en bra färg. Däremot så måste jag säga att jag älskar verkligen förpackningen, att det är en squeezy tube och den här svampen. Alltså om nu de ändå ska envisas med den här svampen liksom. Jag tänkte att jag får väl helt enkelt testa den här Luxy 680 Pro Precision Face som jag använde till ögonskuggsbasen för att lägga concealer, för att jag ville bara använda detta kit idag. Oj. Jag vet inte om det här var borstens fel eller concealer, men wow vad lätt den bländade. Okej. Den här borsten tror jag gör mycket alltså. The fuck. Det står att det här är long lasting and radiant concealer, radiant lift, all day wear med vitamin C och E. Och på baksidan står det under eye skin, instantly looks hydrated, brightened and lifted. Okej, jag håller helt med. Täckningen var sjuk, jag trodde det här skulle vara lätt med lite färg på. Det är bra täckning i den här. Riktigt bra, den bländade som en dröm, den var väldigt dryg, jag tog alldeles för mycket produkt. Den här borsten tillsammans med den var superbra. Om jag får säga så myself, jag ser perfekt ut. Vi ska se hur den ser ut när jag har satt den med puder. Jag har ingenting nytt puder. Och jag tänker inte använda någon av de här, jo. Eftersom jag ska använda, det här är en highlighter brush. Jag har en sån här från Luxy från tidigare, som jag visade förut, fast jag har den i blått, det är precis samma pensel. Så jag använder den här till puder nu och kanske rouge sen. Och sen tar vi den här till highlighter sen, bara för att vi inte ska mess it up. Men det är precis samma pensel, men jag sätter den med puder nu så får vi se vad jag tycker om den här concealern, men okej, nu är jag sådär, du vet, sådär löjlig igen. Jag satte under ögonen med Infinity Filtret ifrån Linda Hallberg Cosmetics, för att jag hade, det är det enda jag inte hade, ett nytt puder, och jag tänker aldrig mer köpa ett. Jag har så många puder. Men mina underögon ser så fina ut. Alltså verkligen så fina ut. My god alltså. I feel beautiful. Och penseln funkade jättebra till det. Jag hjälpte till lite, eller jag tog längst in i innercornet med min puderpuff så här. Jag kommer göra klart mina ögon nu innan vi fortsätter, bara för att jag vill känna mig lite vacker. Så jag kommer sätta på ett par lösögonfransar, jag har inga nya utan jag tar ett par favoriter. Sen kommer jag lägga de här två skuggorna även under ögonen, så att ni får lite illusion och fylla på den där, nu vet, i innercornet. Och sen fortsätter vi. Så, nu har jag gjort klart mina ögon och jag la bara samma skuggor som sagt under som jag hade över. Och jag satte också på ett par fransar och jag använde Stylen Siberian ifrån Feline Lashes. Vi ska givetvis ha lite bronzer på det här och jag har Wet n Wild's Color Icon Bronzer i What Shady Beaches och Palm Beach Remedy. Och som ni ser är Palm Beach Remedy helt sönder, så jag hoppas att What Shady Beaches kommer funka bättre. Om jag gillar formulan så kommer jag försöka pressa den andra Palm Beach Remedy, men jag gör inte det i om jag inte tycker om formulan eller talat. Det ser ut som att den här som heter då What Shady Beaches, vilket roligt namn, är väldigt, väldigt varm. Men vi ska försöka ändå. Jag tar en av de här highlighting brusherna nu, jag använder det som en rouge, eller vad heter det, bronzer brush. Varför inte? Och så testar jag och bronzar mitt ansikte helt enkelt. Jag får ta en större fluffigare borste från Real Techniques. Jag har egentligen en snedskuren från Luxy som jag älskar. Men jag tvättade lite borstar innan, frågan är om jag tvättade den då, för jag hittade den där nu. Men eftersom den är så varm så måste jag använda mycket större borste bara för att diffusa den. Så jag tar jättelite och ser om jag kan använda den här. Okej, jag har definitivt åsikter om bronsen. Färgen är lite för varm för mig. Den går att använda, det är inte så att jag tycker att det här blev jättefult i kameran, tycker att det ser lite värre ut än i verkligheten. Men jag tycker att den är, formulan i sig väldigt fin, den är inte riktigt matt, den har en, jag vet inte om ni ser, den har en liten sheen och det tycker jag att det syns lite mer på den här som är sönder. Så ser jag att den är lite mer skimrig. Frågan är om jag ska palla, om jag öppnar den här, skulle vilja swatcha dem bredvid varandra. Vänta lite.
Jag öppnade den där jätteförsiktigt nu och tog lite på min hand. Jag ska bara swatcha den andra också. Ja, ah, okej, jag önskar att den som var sönder. Nu ska vi se. Oh! Holy mama! Okej, ni kommer se. Åh, oh, vilka värdelösa swatches då. Jag vet inte om ni ser, det här är den som var sönder, var ett rent skimmer. Den andra ser ut att vara väldigt matt eller väldigt satinig. Så min sheen här på kinderna, det är nog holy mother. Där ser ni kanske skillnaden bättre. Det är så, alltså den är ganska matt, sheenen är nog kanske från foundationen då. Då är jag glad att det var den här som jag testade ändå. Den är alltså väldigt skimrig. Alltså det står ingenting att det ska vara två olika, tror jag. Men spännande, jag skulle vilja ta ett litet kik på de andra färgerna. De här fick jag ju hemskickade till mig, så att jag har inte valt färgerna själv. Det är inte alltid lätt för alla PR-människor att välja rätt färg åt den heller, tyvärr. De har fullt upp ändå, svårt att hålla koll på alla. Men formulan på den här matta då, som är alltså What Shady Beaches, superfin, den bländade jättefint, det är bara rätt, färgen är lite off och då blir allting lite off. Plus att jag använder en ganska, som sagt, rosa foundation, då blir den ännu varmare, etc. Så att jag skulle vilja kika in och kolla om jag kan hitta en lite bättre färg för mig. Wet n Wild finns ju numera på 7-Eleven, såg jag. Jättekonstigt, men kul. ÖoB, Rusta kanske. Och någonting mer säkert. Så jag får kika lite på det, men superfin formula, det ska jag ge den. Nu ska vi testa någonting annat och vi ska använda blushes, och det här är Buxom's Wanderlust. Och det här är deras primer infused blush, väldigt random men kul. Jag har fått hem de här i färgen Goa och Seychelles, jag har ingen aning om hur man uttalar det. En ganska neutral och en ganska rosa, och jag ska öppna dem och titta hur de ser ut. Wow, nu ska vi se här. Det här är alltså den rosa som heter Goa, superfin. Jag blev lite orolig över, jag blev lite orolig att de var i kräm först, men wow. Jag gillar verkligen, de ser ut som att det är en ganska billig plastig förpackning, men det är en väldigt lyxig, wow. Väldigt lyxig plast. Okej, det här är ju min typ av blush, en sån här tråkig, neutral blush. Den här kommer jag älska färgen på. Seychelles, synd att jag inte kan uttala det då. Men jag tänker hoppa in i den här idag, jag kommer behålla båda och hinna testa dem. Det här är Goa då, eftersom jag tror att det kommer passa med den här teamet. Så jag kommer ta samma pensel som jag använde nyss, alltså för att jag vill testa den andra sen på highlighten. Det här är Luxis Tapered Highlighter igen då. Oh, wow, pigmented. Holy motherfucker. Pigmented. Åh, jävlar. Okej, jag räddade situationen något, tycker jag, med foundationborsten som jag använde. Den här var för övrigt fett bra. Och nu försöker jag, nu gör jag så här misstaget. Nu blev det så lite, så då ska jag bara ta lite till. Och då kommer det bli kaos en gång till, hörni. Superfin finish på blushet. Det är så här matt, fast det är ändå en sheen, lite så här semi-matt, satin, whatevs. Jag vet inte vad det stod att det skulle vara. Det stod bara primer infused blush. Men den var hela pigmented. Alltså, jag har liksom allt kvar på penseln till och med. Shit alltså. Men den bländade ju ut jättefint. Det var bara väldigt mycket pigment. Så man får vara väldigt försiktig. Men alltså, det ser ju ändå bra ut. I'm not mad about it. Måste testa lite mer. Jag är väldigt taggad på att testa den lite mer neutrala blushet. Jag tänkte bara att det skulle vara fint med ett mycket blush då till de här ögonen. Men kanske inte så mycket, men superfin formula som sagt. Nu ser det ju helt bländat och klart ut, inte fläckigt, inte patchy, ingenting, utan mycket bra. Nästa sak som vi ska testa är någonting som jag har velat testa i flera år, och jag hittade faktiskt den här på rean, men jag har svårt att tro att den här är helt discontinued, alltså, för att det här måste ju vara en av världens mest populära highlighters, eller? Det här är Urban Decay's Afterglow 8 Hour Powder Highlighter i färgen Sin, och jag har tittat på den här, men jag har inte använt den. Den ser alltså ut så här. Ni måste ha sett den 1000 gånger på sociala medier. Jag har inte använt den, som ni ser. Super, super fin. Jag har svårt att tro att den här är på väg bort, för att som sagt, den här ser man ju överallt. Jag tar alltså den andra färgen utav den här Luxi-borsten som jag precis använt då. Okej, jag hoppas inte den här är för mörk för mig nu. Oh damn. Det här är en sån här bra highlighter, den är ljus, men det blir inte som ett vitt streck.
Om man vill så kan man ju tona ner den här ganska mycket. Och då funkar den här typen av highlighter mycket bättre än en stark white liksom. Den här var jättefin. I'm so impressed. Så då testar vi istället Max Factors Lipfinity Velvet Matte 24 Hours i färgen Lux Nude. Mycket mer än vad jag sökte. Det är ganska många år sedan jag testade en läppprodukt från Max Factor, så jag är taggad. Färgen är lite varmare än vad jag kanske hade velat ha till det här lila, men det känns ändå bra. Väldigt lätt, den känns typ inte på läpparna. Alltså jag känner ju när jag puttar ihop dem, så känner jag att det är någonting där, men de är väldigt lätta, de sticker inte, luktar ingenting. Kändes allmänt väldigt lätt och bra och känns bra. Om jag vet att den här sitter en hel dag nu, oj. Då hade jag älskat det här tror jag. De känns väldigt mycket som till exempel NYX Soft Matte Lip Creams. Eller någonting annat så här krämigt ni vet. Men känns väldigt bra. Jag ska släppa ut håret lite och det så pratar vi lite, wrappar upp det här. Så, men då kör vi lite wrap up. Det första jag vill prata om är Luxi-borstarna. De här var jättefina allihopa. Den enda jag inte använde var den här lilla spoolin, men det var ju för att jag redan hade gjort mina bryn. Och sedan har jag inte använt mig utav läpppenseln. Den hade jag givetvis kunnat testa, men jag glömde bort det. Men det ser ut som en liten bra läpppensel som också hade funkat till ett cut crease eller sådär. Superbra, helt övertygad om att jag kommer få användning utav den. Kvaliteten känns utmärkt, jag gillade alla borstarna. Den här är jag mest överraskad om att jag tyckte så himla bra om. Den här passade så himla bra under ögonen, den bländade ut allting bra. Den gjorde verkligen det den skulle och jag tyckte jättemycket om den. Men jag tyckte om alla borstar och som sagt alla borstar jag har ifrån Luxi tycker jag super mycket om. Jag är glad över att den enda jag hade utav dessa var ju då den här som jag hade i blått. Som vi någon gång har fått i en glossy box tror jag. Eller Look Fantastic. Och det är ju då deras tapered blending. Det här var från Cinderella-kollektionen eller någonting sånt där om jag inte missminner mig. Så jättefint, jag rekommenderar verkligen det borstsättet. Jag är helt övertygad om att du kan göra i stort sett alla looks med de borstarna. Möjligtvis att du behöver en till blending brush liksom. Men det är verkligen ett sätt som jag rekommenderar supermycket. Jag hade också gärna haft, som sagt, jag har en pensel ifrån Luxi som är snedskuren, lite mer fluffig. Det gör att bronzer och sånt går på lite snabbare. Men vill man inte ha fler borstar än så här så behöver man inte det. Och jag tycker verkligen att det funkar super bra. Verkligen ett superbra kit, verkligen, hur många gånger kan jag säga, verkligen. Vad har jag mer här nu då? Blushesarna, superfina, superpigmenterade, superlätta att blända ut även om man tog för mycket. Läppprodukterna tyckte jag ju vad jag tyckte. Den här känns väldigt bra för Max Factor, nu har jag ändå haft på mig den en liten stund. Känns bra, inte torr, inte uttorkad, inte stram, ingenting. Foundationen, jag önskar att jag hade gjort en full video om de här, jag kanske fortfarande gör det. Det beror på hur mycket jag tycker om dem, om jag tycker om dem super mycket så kanske jag gör det. Men formulan ser jättefin ut, jag har haft dem på ungefär en timme nu, lite mer än en timme, jag skulle säga närmare två förresten. Sedan jag applicerade dem, för det blir så när man filmar. Ser jättebra ut, kakat sig lite grann runt näsan, men jag satte den inte speciellt mycket under näsan. Eller här liksom, det behöver man nog göra om det inte ska lägga sig där. Ligger inte någonting i mina porer, ingenting. Så den ser jättefin ut, speciellt för den låga prislappen som Wet n Wild har. Mycket bra, jag gillade formulan på blushet, bronzen och highlighten. Överraskad över hur mycket jag tyckte om concealern, måste testa mer. Ögonskuggsbasen måste jag också testa mer innan jag har en ordentlig åsikt. Den här pratade jag om ganska mycket när vi var på ögonen, tyckte bra om, jag tycker att ögonlooken är superfin, jag känner mig verkligen supersexy. Så, super nice allting. Allting som jag testade idag kändes bra, primern, den kändes bra, den kändes återfuktande, även nu så känner jag mig återfuktad liksom. Och jag är intresserad av att ta reda på vad det är som skyddar mot blue light, är det silikonet så att det ligger som ett lager, är det något ämne, är det något aktivt ämne, är det som SPF? Alltså jag måste ta reda på det, men det känns väldigt bra. Den här känns väldigt bra i konsistensen. Alltså den är inte tjock, den är väldigt geléig, den är ju vattenbaserad då som sagt. Och den säger slurp och så är den inne i huden. Det gillar jag verkligen med den här. Så den här ser jag ju fram emot då. Alltså den luktar någonting, den luktar nästan tvål. Luktar väldigt gott men väldigt starkt. Så är jag väldigt taggad på att testa allt det här mycket mer. Var det någonting speciellt som ni blev extra taggade på? Ögonen, basen, highlighten. Vad var din favorit? Hoppas att ni
lämna en kommentar när ni går, det hjälper mig supermycket. Om ni vill handla någonting, vad som helst, glöm inte bort att använda mina reklamlänkar. De ligger alltid under alla videor så att ni kan stötta mig och kanalen. Tack så mycket för att du är här. Glöm inte bort att prenumerera också när den är igång. Slå på den där lilla klockan så att du får notifikationer när jag lägger ut videor. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!